God morgon! Det är söndag den 15 december tror jag. Jag och Viggo har varit uppe i en timme cirka. Men Kalle vaknade nu tror jag, så han ska komma ner. Vi har ätit frukost och lite. Den här herren har fått lite ersättning. Och delar av min macka. Man får ju inte ha någonting själv som man äter länge, kan jag ju säga i alla fall. Ja, vi väntar på rödbockar idag. Jag hoppas att han kommer idag så vi kan få igång vattnet. Det hade ju varit ett plus. Men ja, så vi får se. Vi börjar nog i köket direkt, kan jag tänka mig. Och jag hoppas verkligen att vi hinner hämta en julgran idag. Men vi får ju se. Ska du städa? Hittade den. Lite coolt är det ju faktiskt. Om man slipper ha en knapp på väggen. Det är ju faktiskt skitsmidigt. Och det går att styra via telefonen. Så alltså, jag klagar ju faktiskt inte riktigt. Det här är vårt stök idag. Helt sjukt. Men det är så mycket vi handlade igår. Och sen är det mycket som mycket disk. För vi trodde ju att vi skulle ha vatten vid det här laget. Så det är bara att vänta på att det fixas. Men tänkte jag skulle fixa lite och slänga in Viggos lakan till sängen i tvätten. Så vi kan få upp den också. Min... Oj! Går det bra? Du kan inte gå igenom den. Jag tror du kommer ramla då. Vet du? Är du försiktig? Behöver du hjälp? Kom. Så, duktig. Min kompis Elina kommer idag med. Alltså hon ska väl hjälpa oss lite tror jag. Och sen kanske har Viggo lite och ska vi försöka umgås lite med. Så det blir nog bra tror jag. Blev. Det var mycket ljusare här inne. Det där satt alltså där. Vilket jag tycker inte att det behövs ju inte. Och här står det ju alltså en frys innan. Så nu blev det jättemycket plats här. För sortering och vi ska ju byta ut de här hyllorna med. Det är tanken. Hyllet. Nej, kan du gå härifrån? Vad är det då? Hör vägen? I'm sorry! Viggo har inte hann i vägen. Älskling, akta så du inte ramlar. Ja, precis. Du sitter där utan att ramla ur. Vilken fin säng pappa har fixat åt dig. Så stor. Ska du ha den? Så stor säng du. Min bil. Ja, din, ja, är du stor kille? Ja, men jag tänkte vi kanske får flytta på den eller något. Den där vet jag inte vart jag ska ha då. Den. Eller så får man stå där. Över. Vill du bara flytta på den? Jag tror inte att det går in. Det var bättre att få till om innan. Ja, men nu har vi gjort så här. Det går.
Se om du faktiskt somnar här sen. Det blir intressant. Eller hur? Ska vi gå ner och hjälpa pappa med resten då? Den kommer passa. Det är bara att vi måste skura av bordet lite. Lite skitigt. Det är lite kaos här överhuvudtaget. Som vanligt. Tja. Hej. Ja, nej. Oj. Oj. Jag och Elina ska ut och hämta julgransgrejer. För Kalle ska vi förhoppningsvis hämta en julgran. Om... Jag känner mig så kort. Vi går och somnar till slut i hans säng. Så det var ju skönt. Det kan lukta lite illa här inne. Ja, men det, det är typ bara... möss. Oj, nu som... kommer katten in också. Ja, de får gå ut sen. Det är typ möss som har dött här inne. Mössigt. Ja. Jag tror att vi ska ha detta. Här ligger det lite grejer. Eller ska vi ha hela lådan? Ja, jag tror det. Jag tror det, ja. Vi kan göra så här. Så. Går det bra att ha det? Jajamän. Jag ska kolla. Nej. Går det där? Ja då, de är här. Åh, jävla äckelmöss har förstört hela... Man har ätit upp talgbollarna. Mys. Ja, jättemys. Ska vi se här. Det här är inget vi ska ha. Ställ den nu på varandra eller något så länge kan jag göra. Jag tror det var allt. Här är allt vi har alltså. Ni ska nog inte vara här inne. Gud, är det över? Jävlar vad rädd jag blev. Och du skrämde mig. Oj, jag var fixerat vanligt. Jag kunde gå upp här uppe. Det är övervåning där. Jajamän. Gud, vad stor. Ja. Jag har aldrig varit här inne. Nej, du får gå upp om du vill. Nej, men det vågar jag inte. Ja, men gör det. Nej, men jag kan gå upp först. Okej. Okay. Fan, jag har ju med Viggo med. Ja, just det. Jag kan ju lämna att han hos Kalle. Men gud, alltså den här trappan, Lina. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Nej, men för fan vad läskigt. Nej. Men gud. Alltså, man kan ju typ ha det här som gissuga. Om man fräschar till den. Ja, lite svårt att komma över dit dock. Oj. Oj. Alltså, det går. Alltså, det är bara lite gamla stolar och... Nej, men gud, vi kommer i katten. Ja. Jag gör det. Ja. Kissarna kommer la ut själva. Det ligger lite gamla lister och massa gamla flaskor och redskap och skit. Mycket skit. Mycket skit. Här borta ligger det lite stolar och sånt. Jag blir nervös på det. Nej, men Lina. Ja. Va? Supermorsan. Ja. Ja. Ska vi se, här. Alltså det är inte så mycket här. Det är bara en massa gamla möbler. Egentligen. Åh, det har lilla kissemissan. Det blir grövig med vass. Ja, nej, men han klarar sig. Han är katt. Kolla, lämnar det öppet lite här så de kommer ut sen. Okej, jag går ner nu. Jag gör det. Nej, men nu har trillat inte. Nej då. Jag är typ överbeskyddare nu. Nej, men det är lugnt. Nej, men gud, I can do it. Titta vad fin. Det blir jättebra. Hämta foten bara med då. Han är lite gles med det, alla våra granar. Ja, det är om du ska vara i så fall för du har kungsgran. Kungsgran, ja. Så den är vanlig. Detta är inte typ någon tätare. Ja, det där blir bra. Det tror jag. Mm. Hur är det taket åker ner? Når du det typ? Åh, akta. Åh, åh. Jesus. Ja, men jag kan inte ansöga så här. Han är lerig med. Ja, det är bra. Men kissarna, ni kan gå ut nu. Det är lite kallt här. Stanna ute, ni.
Jag kommer snart. Nu kommer du istället. Så fin! Det går bra nu. Vill du? Var är du? Här är jag. Där var du. Vill du hålla så ska jag sätta på den. Den är lite taggig. Aj, aj. Ja. Döven. Censur! Sätt den där persikan på arslet. Ja. Ja då. Aj, aj, aj. Aj, mitt huvud. Vad fan med den här sticks? Oh, jag vet, skulle ha haft handskar. Äsch då. Hoppas inte det blir fläckar på väggen nu bara. Nej. Jag får måla in någonting. Dina strumpor. Ja, ja, är du fina? Aj. Hej babe. Hello. Så länge sedan. Har jag vet. Sjuk. Är det bra musik? Nej. Det är inte bra. Ja. Ja, pappa, ja. Tänk om han blir jättebra med mig på dagarna nu för att han sover ordentligt. Det är sant. Nej! Nej, det tror inte du heller. Det var bara en inkomstgrej. Det har jag visst. Titta, wow. Fin vinkel. Okej. Så vi kan inte fortsätta med granen. För att vi har ju... Jag kan inte visa det nu. Men vi har sån här... Alltså man sätter i granen med små skruvar. Säger man kanske. och det ska vara som små buttrar typ. Som håller upp granen. Men de finns inte. Så skruvarna har gått rakt in i granen. Så den tippade. Bra. Det går bra för oss. Så vi får vänta tills Kalles föräldrar kanske har den då, så får vi fortsätta sen. Men jag och Elina tänkte fixa lite med granljus. Den här tänkte vi att vi skulle försöka piffa upp lite. Den. Och sen den andra, vart har jag lagt den andra? Det är väldigt bra fråga. Du. Ja, ni får se sen. Nej. Jag tänkte att också var den. Sen bara, nej det är så jävligt högt att jag tar bort den. Och så sa du bara, det är så samma. Ja, nej. Nej. Hoppas inte det faller ner granen i maten nu då. Alltså titta.
Vi har en gran. Gud vad jag har längtat efter detta. Helt sjukt. Så himla mysigt. Det är ju en gran från vår egen skog med. Vilket jag tycker är skitkul. Alltså jättemysigt. Här står de. De har varit också jättefina. Ni har ju sett dem i lite bättre detalj. Det här gjorde vi med. Jag tror inte jag visade det här förut. Men jag klädde in fläkten också. I granris. Alltså jag tycker granris är så fint. Så himla fint alltså. Jag sitter och har slått in några julklappar. Jag tänkte slå in några fler snart. Jag ska bara steka lite till fiskpinnar. Det kallas matlåda. Och sen så är jag jättehungrig så jag ska bara äta emellan. Alltså jag älskar ju verkligen att slå in paket. Det är så fruktansvärt kul. Jag vet inte om jag är konstig. Eller om, om någon annan tycker det. Fast alltså det är ju typ bara julklappar. För mina vanliga presenter är ju så här. Jag menar, jag vet inte, jag tycker det tillhör julen på ett sätt. Så mysigt tycker jag. Och Elina har också åkt hem. Om jag glömde säga det, eller jag skjutsade hem henne. Så jag kommer hem för en liten stund sen. Klockan är ändå ganska mycket tror jag faktiskt nu. Klockan är redan 8:30. Så går det, den här dagen har bara sprungit iväg. Alltså, helt sjukt. Men ja. Vi har vatten. Alltså shit, jag visste inte att jag skulle bli så glad över att vi har vatten. Men att slippa gå in till toan, tvättstugan, att för att diska är helt galet. Och att få använda diskmaskinen. Och kunna använda vanliga bestick, vanliga tallrikar och allting. Och kunna diska, alltså det är helt sjukt. Det är så skönt. Gud, vad jag har saknat det. Så, nu ser ni mig tror jag. Jag har precis duschat av mig och borstat tänderna och så. Så vi tänkte att vi skulle gå och lägga oss. Klockan är 9:45 ungefär. En uppdatering om Viggo förresten. Han fick ju en ny säng igår. Jag har inte visat hur den ser ut än. Det får ni nog se en annan dag. Och i eftermiddags, vi har ju bara typ kunnat sova han i vagnen. Och alltid kunnat bära upp honom. Men nu har det inte gått där heller utan han har fått sova i vagnen. Och han sover ju inte jättebra där i. Så i eftermiddags sövde jag honom i sängen. Och jag tänkte att det här kommer aldrig gå. För det brukar ju inte gå när vi försöker i våran säng. Men lite tålamod. Och typ, då var det knappt en timme. Och han somnade. Och jag såg att. Och sen sov han i den. I typ, ja, lite över 2 timmar. Helt sjukt. Alltså han måste ha sovit så bra. Och han var på så bra humör när han vaknade. Och hela eftermiddagen sen efter han var på jättebra humör. Så nu sover han faktiskt i den också. Kalle sövde nu och det tog lite längre tid för honom. Det tog ja, lite mer än en timme. Fortfarande liksom. Vi är ju vana vid att det tar lite längre tid så. Så alltså jag hoppas verkligen att han sover bra i den i natt. Jag vill inte säga någonting ifall man jinxar det så att säga. Men att få sova hela natten hade ju varit skönt. Men vi får se. Som sagt, jag hoppas verkligen på det bästa. Så ja, den här dagen har gått så himla fort. Den har bara sprungit förbi. Alltså jag vet knappt vad som har hänt typ. Men också en väldigt, väldigt, väldigt mysig dag. Med granen och paketinslagning och lite pynt och grejer. Och jag hoppas verkligen att ni har tyckt om att följa med. Ja, men jag hade ju tänkt att avsluta nu då. Så tack så jättemycket för att ni tittat. Hoppas ni får en jättefin dag. Vilken dag den här laddas upp på. Och vi ses ju snart igen. Godnatt med er. Ha det så bra. Hej då!